Varmt, varmt välkomna ska ni vara allihopa till avsnitt 62 av min FIFA 15-karriär med AIK. Jag upptäckte en sak nu när jag gick in här och skulle börja spela. Att vi har fan inga matcher kvar till silly season, så det är ett silly season-avsnitt, hörni. Fan vad nice! Älskar silly season. Vi har jäkligt långt kvar till nästa match. Jag tror att vi ska försöka köra upp till BP-matchen. Det beror lite på. Det är en hel del vi ska göra på marknaden. Vi kanske hinner med hela silly season. Det kanske blir ett, eller det blir ett långt avsnitt. Det blir alla mina silly season-avsnitt. Men kanske blir upp mot en 40 minuter. Jag vet inte. Vi får se. Men det är en hel del vi ska gå igenom. Först och främst ska vi ta en titt på de spelarna som jag har övervägt. Vi har fått mycket kommentarer och liknande på klippet. Dels var det Zaha, vi har Tielemans. Tielemans är alldeles för dyr, jag har inte råd med honom. Vilket jag är helt 100% säker på. Men Fabian Forsberg, du skrev sälj Ibu och köp en ny snabb. Jag lägger inte upp några kommentarer nu på videon, jag känns bara lite onödigt. Mr. Polo Abo skriver Sahid från Vålerenga. Ja, han hade varit skitbra om det inte var för en liten sak, att han är mittfältare. Ursäkta, nu öppnar jag en kolar. Om han hade varit ytter så hade han varit skitnice. Då hade jag lätt köpt honom. Då hade jag kunnat tänka mig. Men jag gillar inte hans mittfältarstats. Liksom. Jag vill ha en mittfältare som kan styra och ställa. Han är inte så bra på att passa varken short eller lång. Hans stamina är inte helt 100% där. Så tyvärr kommer jag inte gå för Sahid i Vålerenga. Man måste tänka på också att jag går tillbaka till i februari. Vad heter det? Statistiken, på grund av att det var ett tag sedan jag startade den här. Saven, förlåt. Tappade orden. Nu blir jag så här. Jag hatar det. När jag sitter och tittar på vissa andra YouTubers så bara sitter de och säger. Men jag försöker att inte fylla mina tomrum med dem. Vi ska ta en titt på de spelarna som jag har valt att gå vidare med. Dels är det alla högerbackarna från tidigare. Väldigt mycket lutar mot att det blir Hector Bellerin. För han har inte så mycket kontrakt kvar och han kan vara ganska billig, tror jag. Vi får se på det. Vi har Oscar Hiljemark, Albin Ekdal och Robin Quaison. Vi ska ha ett svenskt mittlås där. Och det blir Oscar Hiljemark, Ekdal och Quaison. Någon av dem ska vi plocka in. Jag vet inte om det blir Quaison, för vi har en ganska bra offensiv mittfältare, men Quaison kanske kan kliva ner som central mittfältare. Sen så har vi också en höger ytter, för som vi fick höra i förra avsnittet så trivs inte Aib, och vi behöver därför en ersättare till honom. Så det blir antingen Traoré eller Wilfried Zaha, som jag fick ett tips från. Nu ska vi se vem det var. Kaspar X. Det kan vara ett jätteintressant. Alla de här tre är snabba, skickliga. Det som Traoré-grabbarna här, som jag gillar med dem, är att båda är vänsterfotade. Jag gillar att ha vänsterfotade på höger och högerfotade på vänster. Men vi går fram till transferfönstret när det har startat. Så där, då var vi inne i transferfönstret. Vi är på den 2 januari 2018. Och det här kommer bli ett spännande transferfönster. Mycket kommer hända, precis som i det förra. Vi ska köpa in minst tre positioner, förhoppningsvis. Vi vet ju inte, allting kan hända. Så först och främst så fick vi ett bud på, vad heter han? Johan Blomberg. För tillfället så tackar vi nej till det budet. Vi kanske säljer honom i framtiden, beroende lite på vad som händer på mittfältspositionerna. Men vi hoppar nu fram till att vi har fått scoutrapporterna på de spelarna som vi vill ha in. Sådär, nu har vi fått in de scoutrapporter som vi kunde få in. Eftersom att vi inte kunde scouta fler spelare så saknar vi på, vad blir det, två spelare. Jag valde att inte scouta de här två för att vi kommer satsa på Bellerin. Vi skickar ut en förfrågan på Bellerin. Vi skickar ut en förfrågan på Hiljemark. Oj, nu gick vi för långt. Vi skickar ut en förfrågan på Quaison. Skickar ut en förfrågan på Ekdal. Och vi skickar ut förfrågan. Oj, blev det fel. Skickar ut förfrågan på Traoré, Zaha och andra Traoré, där är han.
Så har vi skickat ut för frågan på allihopa här. Vi tittar vi bara på de här killarna så är de helt perfekta. Båda vänsterfotade, vilket jag gillar fruktansvärt mycket. Båda har finterna inne. Däremot så har den andra Traoré bättre högerfot, som skulle kunna vara intressant. Men Traoré Bertrand har både högerytter, vänsterytter och anfallare, medan den andra bara har anfallare och högerytter, men han skulle nog kunna spela på båda. Men det får vänta med vad som händer där, för vi ska hoppa in i Örebros matchen, så vi tar en titt på truppen som ska spela den matchen. Och truppen är i stort sett A-laget så mycket som det går. Vi har fortfarande en hel del skador. Vi har Chang Min i och för sig tillbaka, så han kan vi få slänga in där istället för Blomberg. Även om jag inte har trivts med Chang Min senaste tiden här. Så blir det Larsson, Safak, Lee Chang Min, Mackay Steven, Tibbling, Andersen, Sar, Jansson, Haugsson och Rinne i målet. Många som har bett om att jag ska spela mycket med Rinne, så att vi spelar lite mer med honom. Så vi hoppar in i matchen mot Örebro helt enkelt. I förra avsnittet så gick det bra i Allsvenskan, mindre bra i Champions League. Så vi hoppas att vi fortsätter med de här tre poängarna i Allsvenskan i alla fall. De behöver vi verkligen. Oj, där kommer Tibbling och gör en bra brytning ut till Larsson där. Mackay, och passningen är inget bra, men Mackay kanske vinner den ändå. Ja, det gör han. Och Tibbling kommer och han skjuter, och det är en sjukt bra räddning där av Örebro-målvakten. Örebro rullar bollen här. Chang Min, tack. Oh, det är ett bra skott från Örebros anfallan där, eller vad han nu var. Och han lyckas inte få den på mål dock. Letar vi fram till Tibbling där. Så. Vi kan få, jag ser Brustad där, och Brustad placerar in den där. Riktigt snyggt. Och vi har 1-0 mot Örebro. Och det var en riktigt bra löpning av Brustad. Vänder om där, ser löpningen och så bara in till han. Och på ett tillslag placerar han den längst stolproten. Vi har 1-0. Safak vinner bollen högt upp i banan. Och han är snabb. Och kan han göra ett crossgoal? Det kunde han fan, men nästan, det sitter rätt i ribban. Jäklar om den hade gått in. Och så fixar han straff dessutom. Det är så bra. Bra jobbat, Lee Chang. Lee Chang. Nu ska vi se Rinne. Kan du försvara den här straffen så blir jag en lycklig man. Precis som Mats Rubart som dansar gatan fram. Spelar bowling med sitt gäng. Och det ville han inte. Bowling suger. 1-1. Örebro gör mål på straff. Och för er som inte är AIK och inte förstår referensen med Mats Rubart lycklig man, sök på Mats Rubart lycklig man och lyssna på låten. Tacka mig efter. Ska Larsson... Oj, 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 vad händer? Larsson då? Larsson då? Det är stolpen! Det är stolpen, hörni! Ja, den tar precis på benet på Örebros försvararen och den träffar stolpen. Mackay liksom snubblar sig fram igenom försvaret och det... Nej, fan. Inte långt ifrån. Ja, men det är bra gjort av Rinne där. Slänger ut den. Till ingen alls. Åh, nej. Ja, det är bra räddning av Rinne. Jag som är jäkligt aggressiv i försvaret och går bort med min backarna. Första halvveckan är över. Vi har ett par lägen. Vi gör ett mål, men Chang Min fixar en straff åt Örebro och därför står det 1-1. Vi måste göra mål i andra. Upp till Brustad. Fram till Safak. Och nu då, ska han placera in den där? Det gör han. 1. Det är 2-1. Det är 2-1. Det är bra spelat. Vi hittar passningens vägarna. Vi hittar luckorna. Jag var lite orolig att han skulle bli uppfångad där. Men han får iväg den innan. Och det är ganska dåligt ingripande målvakten. Han lägger den väldigt nära, vill jag påstå. Åh nej, ja, tur att han passar Rinne nu så att jag är apatisk återigen och bara lät det hända. Och där, tack, okej.
Och McKay drar till med en strumprullare. I 19 minuter får vi ett väldigt bra frisparksläge. Och Örebro får typ sitt sjunde gula kort känns som. Och kan den där gå in? Det kan den, McKay Steven! Oh la la, säger jag! Hallberg är skadad, men vad gör det? För vi har ju McKay Steven som drämmer till den där bollen och puff, säger det. Och det är 3-1, vilket jävla frisparksmål. Tur att inte muren hoppar, den hade nog tagit den. Men skitsamma, den är inne och vi har 3-1. Och matchen är därmed slut också. Strax efter frisparken läggs så har vi 3-1, vi vinner och vi har 3 poäng. Vi hänger på i toppen, förhoppningsvis har de andra lagen kanske tappat så att vi får lite mindre lucka till dem. 3 veckor, Esafak skadad, det är ju inte jättebra, men det är inte heller jättelänge. Och jag tror vi bara han missar en eller två matcher i så fall, så att det ska vi nog överleva. Men nu ska vi ta och titta på förfrågningarna här om grabbarna. Grus, 21 miljoner för Bertrand Traoré. Lite saftigt, 6,5 miljoner, mer överkomligt. Och där skulle vi dessutom kunna slänga med Aib så att det blir något billigare. Albin Ekdal, 15 miljoner, något saftigt där också. Quaison, 8,5, helt överkomligt. Bellerin, 3,5 miljoner. Det är ju rena rama av rea-priset. Alltså vi försöker rea ner det ännu mer. 2,9 kan vi väl komma överens om, Arsenal. Och vi slänger på ett på Abdou Traoré. Han är lite äldre så han kanske därför är något billigare. Vi slänger en miljon tillsammans med Jordan Ibe. Nej, vet ni vad? Ibe dyr, Ibe ung och Traoré är billig och Ibe Traoré är gammal. Så varför inte 500 000 tillsammans med Ibe? Det borde ju kunna gå tycker jag. Albin Ekdal blir nog inte och Bertrand blir nog inte heller. Men vi skickar ett på Quaison. Slänger in 4,5 tillsammans med Changmin. Återigen ett bud på Johan Blomberg. Han är åtråvärd den här säsongen. Vi gör så här. Om vi får 1 miljon för honom så kan han få lämna. Oscar Hinnemark, 6,5. Det är faktiskt inte alls så farligt. Så vi kör en 3,5 tillsammans med Changmin. Så skickar vi iväg det erbjudandet. Så just nu har vi 4 bud ute. En högrytter, en mittfältare, en högerback och en mittfältare. Skickade vi inte på Zaha? 2 klubbar har accepterat det här på en miljon för Johan Blomberg. Så vi säljer nog troligtvis honom. Vi har inte fått några andra svar om de spelarna som vi har skickat iväg bud på. Och det börjar närma sig match mot HBK i Svenska Cupen. Men jag kommer simulera den. 14 miljoner vill de ha för Wilfried Zaha. Så tyvärr hörni. Wilfried Zaha kommer vara alldeles för dyr för mig. Så just nu så ser det ut som att det blir Traoré. För 500 000 inklusive Ibe. Vi slänger upp hans lön till 65. För jag vet att det där är ju sånt jävla problem när man spelar i en allsvensk klubb att få några spelare som kommer. Men, ursäkta. Bellerin har accepterat. Vi slänger upp det till 40 000 och A-lagsspelare skickar iväg det. Och förhoppningsvis har vi 2 nya spelare alldeles strax. Robin Quaison, budet har blivit nekat. Det är för lågt. Så att vi slänger väl iväg ett nytt bud på honom på 5,5. Ja, 5. Nej, vi kör så här. 6 miljoner inklusive Changmin. Förhoppningsvis så accepterar de det. Dock så kan det bli svårt att få Quaison med tanke på hans lön. Johan Blomberg har gått till Lilleström. Vi har fått lite mer pengar i budgeten. Och Hiljemark tackar de nej också till för det budet. Men det tycker jag de nästan borde ha gjort. Så 4,5. Kanske de accepterar om vi tar bort Changmin. Vi testar. Bellerin har nekat sitt kontrakt 45, så vi slänger upp det till 50 då. 4 år,
A-lagsspelare. Komsi, vi måste ha in en högerback. Jag är så trött på den där isländaren. Och vi är framme vid Halmstad-matchen, men vi kommer att simulera den som sagt. Och vi ska, vi gör bara så där. Byter ut vem det nu var, det var, jag kommer inte ihåg ens vem det var, det var Safak va? Och vi tar och simulerar matchen och vi vinner enkelt med 3-0. Kul att se, men Sar är skadad. Hoppas inte att det var någon farlig skada. Vi tar en titt. 7 dagar, det kan vi överleva. Traoré har också nekat sitt kontrakt. Vi slänger upp det till saftiga 75 då. Jag kommer inte ens ihåg hur mycket erbjöd honom innan. Så att 75 000 i månaden, det är en höjning på 25 000. Så det tycker jag att han kan ta och acceptera va? Sådär, vi slängde upp det 1 miljon och Hiljemarksbudet blev helt plötsligt accepterat. Vi slänger in det på 55 000. 3 år A-lagsspelare. Det hoppas vi att han accepterar. Sen så har vi också ett svar från Milan. De har accepterat Quaison. Där kan alltså... det blir för dyrt att ta in honom. 95 000 liksom. Då har vi inte råd med de andra spelarna. Vi testar och ser vad han säger. Nu kommer han inte acceptera för att jag inte gav honom någon roll i truppen. Men vi avvaktar och ser vad som händer. Bellerin tackar inte nej ja till det kontraktet heller. Vad fan? Ja, då får vi gå upp på 60 000. 4 år A-lagsspelare. Alltså han måste ju acceptera det här kontraktet. Dubbla hans lön bara för att flytta till Sverige i ett halvsäsong. Sen så behöver han inte vara kvar om han inte vill. Snart börjar vi närma oss BP-matchen. Det hade varit kul om vi kunde få in någon. Och det fick vi. Vi får in Traoré. Ska vi ta en ordentlig titt på hans stats här. Nytillskott. Kul att få in en spelare. Vi får bort en väldigt, väldigt, väldigt skadad Ibe också, som är positivt. Accelerationen, titta, rörligheten, balansen. Åh, det här är en pärla. Frisparkar, titta, han kan till och med lägga frisparkar. Här har vi en riktigt bra spelare, även om han är lite äldre. Men som sagt, vi ska ju bara vara här i liten stund till innan vi drar igång en ny serie. Så det ska nog gå helt okej att ha den här killen i truppen. Oj, titta här, har vi fått ett accepterat bud från Oskar Hiljemark dessutom. Och om ni såg det så nekade Quaison. Och jag kan inte lägga mer än 95 000 på en spelare, för då har vi inte råd med några fler. Så att Oskar Hiljemark, välkommen till klubben. Välkommen till AIK. En riktig svensk klubb att spela i. Och vi tar en titt på honom också. Och då har vi dessutom kvar Chang Min. Så att varför inte, det kan väl inte skada att ha honom som inhoppare eller något sånt där. Men Oskar Hiljemark, titta, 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 titta här. Alltså han är bra stats för att kolla uthålligheten, 98, han kommer aldrig gå sönder. Styrkan 84, perfekt. Då kan han också försvara, där ser vi lite då sämre ut kommer jag på nu. Det tittade jag inte tillräckligt. Men kortpassarna och långpassarna, det är där jag tänker mig en mittfältare. Så det är viktiga, viktiga saker, skottkraften också, kolla. De andra liksom, frisparkarna, dribblingarna är inte jätteviktiga. Skruven skiter i, långskott man mot man kan ju vara lite viktigare. Straffar skitsamma, glitar. Alltså, ja, det där är en bra mittfältare. Så varför inte? Det här har vi gjort ett bra inköp. Ut med Dimitriadis. Och välkommen Oskar Hiljemark. Boom! Sådär hörni! Nu har vi fan fått in våra 3 spelare som vi verkligen, verkligen behövde. Vi har fått in... Bellerin också, det här hörni, var en värvning som heter fan duga. Ut med den där jävla isländaren och där har vi honom. Hector Bellerin, ni har tjatat och tjatat och tjatat. Visst heter han Hector va? Blev osäker, skitsamma. Ni har tjatat väldigt mycket om den här killen och nu har vi honom i truppen. Jag hoppas att ni alla är riktigt nöjda med de här värvningarna. Vi tittar på det här laget nu, vi ska göra så här också. Här har ni våran startelva från och med nu. Vårat A-lag. Nej, inte du. Du däremot. Där har ni det. Titta på det här laget. Titta och njut allihopa. Larsson, Simon, Traoré. Nej, jag skojar bara. Det är inte alls. Där har ni det. Hiljemark, McKay Steven, Hallberg. Marian skadedrabb... Nej, skadedrabbarna inte. Marian skadad Sär. Andersen, Jansson... Bellerin och till sist Skuffett som ska
avsluta den här karriärläget. Det här är alltså titta på det här laget. Det är fan sinnessjukt bra allsvenskt lag, vill jag påstå. Eller vad tycker ni? Kommentera ner den. Är det här ett allsvenskt lag om det här hade varit i verkligheten som hade krossat sönder allsvenskan? Då är vi framme vid allsvenska matchen mot BP. Vi har Sar skadad så han får kliva av. In kommer Wahlqvist. Bort med Safak som också är skadad. Hallberg är halvskadad så han får inte heller spela. Men vi slänger däremot in... Nej, glöm det. Så där gör vi. Tibbling får gå in tillsammans med Hiljemark. Så vi har tre stycken killar på som ska göra premiär i AIK-tröjorna. Det är Traoré, Hiljemark och till sist Bellerin. Alla ute på högerkanten. Åh, fan, jag glömmer det där hela tiden. Alltså, varenda match har varit snö senaste tiden. Jag har fått ändra, jag skojar inte, senaste 10-5 matcherna har jag fått ändrat från snö. Bara för att det är januari i det här jävla landet. Spelet har inte hört talas om att det inte blir något snö i Sverige. Vi har i alla fall premiär med tre killar. Förhoppningsvis så gör de bra ifrån sig. Och jag tänkte under när det laddades här att det här är sista matchen för avsnittet. Sen så jag tar mer efter av matchen. Så vi hoppar in i matchen. Kom igen nu, Gnaget. Vi har bara några sekunder in i matchen här och än så länge så är det BP som håller bollen. Vi kommer inte i närheten av dem. Jag gör som jag brukar göra och Tibbling går bort sig. Och där är Andersen och där kommer ett skott precis utanför. Jäklar vilken start av BP. Och BP... Vad... Va? Men va? Skojar ni med mig? Boom. Och så vinner vi. Och sen så... Vad gör Skuffett? Vad i... Va? Va? Skojar ni med mig? Vad i hela... Jag ska inte svära för det var någon som kommenterade svära för mycket. Vad i hela friden var det där för någonting? Hopp, ja. Och de... Alltså där, var är mina mittfältare? Var är mina mittfältare? Oh my god, var är mina mittfältare? När man spelar mot datorn så har de alltid mittfältarna helt perfekt placerade. Så att man liksom inte kan passa i utkanten på straffområdet. Titta tillbaka, om ni rullar tillbaka 10 sekunder och så tittar ni på mina mittfältare. De är 5-10 meter utanför mitt straffområde och lämnar hur mycket utrymme som helst. Fram till Hiljemark. Och fram till Traoré som ligger in i stolpen. Åh, det hade kunnat vara en sån fantastisk debut. Vi brukar ha sån tur med våra debutspelare. Ja, förstår din frustration, gubben. Ja, första halvleken är över, hörrni. Vi ligger under med 1-0 mot BP. Vi har inte haft några riktigt farliga chanser. Förutom typ Traorés där friläge som han lägger i stolpen. Men BP har spelat riktigt, riktigt bra. Hade det inte varit för transferfönstren hade jag nog aldrig tyckt det här spelet är kul. För att det här är så frustrerande ibland alltså. Oh my god! Vad är det för skit som sker just nu, hörrni? Då, nu då, Simon, placera in den där 2-1, så jävla skönt, fan vad skönt. Åh, jag hade inte pallat att spela lika än en match eller förlora mot BP. Nej fan, det blir det lika nu, jag hade inte pallat att förlora mot BP, jag tänkte att det var 2-1, nej det är det inte jag. Men det är så snyggt. Fram till Simon. Och Simon får inte in den där. Hiljemark. Till Simon. Simon. Så där ja. Vi får lite momentum där. Och lyckas träffa passningarna. Och han får iväg under lite press. Ett skott som målvakten borde ha bra pass att hitta där i märken. Av Oskar Hiljemark. Som är våran... Nya kille istället för Lee Chang Min.
Ja, det är dåligt ingripen av målvakten. Fram till Hiljemark som slänger fram den där till Simon. Och han gör bort sin back och det är en bra räddning av målvakten. Det var riktigt snyggt faktiskt. Snygg pass av Hiljemark över backlinjen och dragningen därefter är ju läcker också. Och där kommer Hallberg och träffar ribban. Fan, andra ribbträffen den här matchen, va? 10 minuten. BP rullar boll uppe, högt upp. Och jag går bort med Bellerin. Krossen kommer! Åh, det hade inte varit kul om han hade fått tag på den där. För då hade han bara petat in en öppet mål. Men vi vinner matchen. Vi vinner med 2-1. Tack vare Simon. Som gör två mål, va? Visst gjorde han det? Nu blev jag fan osäker. Skitsamma. Vi vinner matchen. Och nu går vi ut i menyn och tar en snabb titt på vad som väntar ska. Kan han... Så jag vad tur jag har! Och det är... Vi väl överleva. Jag tror det är ett tag kvar till nästa match. Det jag tänkte var... Att vi har... 3,4 miljoner. Vi kan väl ändra lite så att vi har lite lön att jobba med. Säg att vi har 2,5 miljoner. 20 000 i lönebudget. Vi har några spelare. Nu ska vi se så att jag har hela startelvan inne här. Så att ni vet vad vi har att röra oss med. Det här är de spelarna som ska vara i startelvan. Men sen så har vi alla de här spelarna. Ta en titt nu. Vi har de här spelarna. Och vi har de här spelarna. Inte han. Men vi har de här spelarna att röra oss med. Och vad tycker ni vi ska göra? Ska vi köpa in några mer spelare? Ska vi satsa på det här laget och gå för ett tredje SM-guld på 4 säsonger? Och jag blev lite så här... vad heter det? Fan, jag kommer inte ihåg vad det heter. Men jag kommer sakna det sista transferfönstret i AIK-karriärläget på FIFA 15. Men det här är alltså vad som gäller, hörni. Vad ska vi köpa in? Ska vi köpa in någon mer? Ska vi sälja någon? Ska vi göra någonting, någon form av ändring? Kommentera nedanför. Kommentera också vad ni tycker om mina värvningar i det här avsnittet. Om ni är nöjda, missnöjda, jag borde ha gjort någonting annorlunda. Glöm inte heller att gilla avsnittet om ni tyckte om det för att jag ska se om ni gillar vad jag gör. Och glöm inte heller dela så blir vi alla glada och nöjda. Och följ mig på Instagram, Twitter. Instagram händer mycket grejer. Jag tweetar i och för sig ut allting jag instagrammar. Kolla på Instagram, där händer mycket. Och glöm heller inte att subscriba. Så syns vi i nästa avsnitt. Ha det riktigt, riktigt bäst nu. Peace! Kan han... Så jävla tur jag har! Och det är lite för enkelt. Alltså, varför händer det där ibland att...